Men sen kom 2012 en ny speltitel som heter CSGO och ett nygammalt lag vid namn Ninjas in Pyjamas återupplivades. Du flyttade hem till Sverige, Friberg likaså, och ni började spela tillsammans med välkända 1.6-namn, Exist, Forest, Get Right. Först och främst, hur kommer det sig att ni började spela med dem och hur gick det till när ni återupplivade NIP? Vad var idén bakom det? Hade ni någonsin något annat alternativ? När vi började, jag kommer ihåg att jag provade CSGO när betan var ute, och jag kommer ihåg första gången jag spelade så sa jag, då bodde vi fortfarande i Irland, jag spelade med Adam eller med Friberg, och jag kommer ihåg att jag sa, jag kommer aldrig mer spela det här spelet någonsin, det var fruktansvärt dåligt, det var ju beta liksom, och folk får säga vad de vill om vad de tyckte att Source var, men under den tiden när CSGO precis kom ut och var Source, det var ett bra spel, och då jämförde man igen med liksom Source jämte mot CSGO, och det var, för mig, jag tyckte det var fruktansvärt dåligt spel, och Friberg han spelade ju, han nötte ju liksom. Sen så åkte vi på en turnering, Copenhagen Games 2012, åkte vi, och då spelade vi Source där, och Get Right, Forp och Exist spelade 1.6. Och första gången jag träffade dem i alla fall, det var då, och då var vi under Heat Gaming, och SK under den tiden, de lånade burkar från Heat Gaming. Så då sprang vi in i 1.6 också och snackade lite. Jag kommer ihåg bara efter turneringen så då började det är ju samma visa igen. Det blev ju 1+6 mot Source i princip när vi bara satt på turneringen. Och det var ju, jag satt ju och försökte kötta Robban där ett tag, för han var ju riktigt vrång när det kom till, han fattade inte det med Source liksom. Så jag satt ju och spenderade hur mycket dit som helst, men jag snackade även lite med Forp. Forp trodde att han nickade för luren, så det har han fått höra några gånger, och det var ju extremt fel. Och även Get Right, och då spelade vi, och så snackade vi lite om kanske borde bara, du vet, spela lite CSGO och sånt, lite på skoj. För de ville prova spelet, och Friberg spelade redan, så det var ju, vi mixade ju bara liksom, bara för skojs skull. Sen så blev det väl lite tankar då kring att Get Right och Forp, de ville helt enkelt gå över till CSGO. Och då då snackade de ju i de två, då ville de även ha Exist från Fnatic, så de hade kollat med han, och Exist var väl lite 50-50 först, för de visste inte riktigt hur länge de skulle fortsätta spela 1.6. De hade väl jag tror att Exist var väl sista killen som faktiskt började spela CSGO utav oss, för han hade massa 1.6-turneringar kvar att spela. Och sen så kom jag upp i bild, just för att jag spelade Source jättelänge, och under den tiden när CSGO beta var ute, och även i början av CSGO, så var det väldigt likt Source. I princip nästan allting så var det väldigt likt Source. Och då tänkte de väl att det kan vara bra att ha en kille som har spelat Source innan väldigt länge, och även varit IGL, så man kan faktiskt komma in och lära upp 1.6-arna snabbare liksom hur spelet faktiskt fungerar. Och sen så stod det faktiskt mellan den sista killen, då stod det faktiskt mellan Friberg och Face. Och då var det väl lite snack om vem som det faktiskt skulle vara, och då i slutändan blev det ju Friberg då, för jag vet inte om de märkt att Friberg redan då, eller fortfarande, han är ju fortfarande ung liksom, så han sitter och spelar konstant, och det var väl liksom en bra grej, speciellt när det är ett nytt spel och man vet att han kommer faktiskt lägga ner hur mycket tid som helst på det här. Så det var väl egentligen valet då blev det ju danssplitten, att det blev 2 Source-spelare och 3 1.6-are, och det verkar väl funka bra. Face var ju även, för under den här beta-perioden, och lite in på spelets lansering, tror jag, beta-perioden, så var det ju turneringar. ESL hade ju Go for CSGO och sånt där, och ni gick under namnet Rockstar, ett temporärt namn. Jag antar att det hade med energidrycken att göra, eller så var det bara att ni var rockstjärnor. Men där fanns det också några andra namn, som Face, PTK, jag tror att Vipen var med och spelade där också. De här spelarna, för det ryktades ju redan under DreamHack Summer att du, PTK, Friberg, Get Right och Forest skulle bli nya SK. Var det ryktet helt taget från ingenting, eller fanns det någonsin någonting där? Jag tror att ryktet blev taget därifrån för att PTK var med oss och spela när Exist var fortfarande spelade på 6.
Och då var det ju liksom, vi använde ju PTK och ibland var Vipen med som du säger också, men det var väl PTK som spelade med oss andra 4. Och även Face, någon turnering tror jag, så då var det väl just själva grejen att de kollar laget, det är de här som kommer spela CSGO sen. Så de hade väl egentligen inte så stor koll på igen, för Exist hade inte ens rökt CSGO. Det var inte ens som att någon hade ens haft någon aning om att Exist faktiskt kommer gå över. Så då var det ju, men det var ju aldrig någon tanke, för det var inte till exempel, det var inte jag som började göra laget, det var ju Getright och Forest då. Och jag vill ju tro att de här 4 som var satta, de var väl i princip redan klara, det är väl de hade planerat på. Och sen så behövde de just, om man tänker Friberg eller Face, jag tror faktiskt inte det var något snack någonsin om varken PTK eller Vipen. Och det här, när CSGO kom, ingen som helst match för er, nästan i alla fall. Very Games stod väl emot lite för er att ta 87-0. Vid det här laget hade ju även Getright, rolig anekdot, att han hade ju typ 95-0 i det här spelet, för han hade spelat under betan, olika träningar. Forrest hade ju också 94 tror jag, 0. Och hela den perioden, när du tänker tillbaka på den, antar jag att du minns den annorlunda än när du upplevde den. Kände ni under den här sviten att så här Rockstar-känslan liksom? Alltså den första turneringen vi någonsin åkte på i CSGO var ju på Inferno Online. Den här Steel Series Go Challenge tror jag den hette. Och jag kan säga en sak, den turneringen, för vi mötte även välkända namn då, det var ju i princip hela Lemon Dogs line-up med Twist, Sype, Sype, Barry och fast Spitfire, fast de bytte ut lite, de hade Mugg och Nahoy på den tiden. Just det. Men precis, det laget, och jag menar, vi hade ju, när vi kom in, det var ju första turneringen, redan då, det var ju så skakigt så det fanns inte, jag var ju hur arg som helst i princip, för det var ju, allting var kabalik och det var bara massa skrik och det var ingenting som egentligen funkar. Man vann ju bara på att vi helt enkelt var det bättre laget individuellt. Men det var liksom inte, det var väldigt mycket att arbeta på. Sen så samma sak där, kom in på DreamHack Valencia. Det var ju första gången vi fick möta Very Games. Jag var väldigt skeptisk till att åka på den turneringen, för jag vet att det är väldigt likt Source. Då hela Very Games line-upen kommer in och de var extremt dominanta de två sista åren i Source. Det var ingen som stod dem i princip. Så jag tänkte, det är ingen idé att åka dit nu när vi ändå gjort det här laget för att det ska vara en sån stor grej liksom, och så åker vi dit och ser vi på spel av fransmännen. Men alla andra vill åka, de bara nej men vi vill åka liksom, vi köttar de här. Så de första turneringarna och sånt, för det var ju alltid vi och Very Games final, det var ju ganska jämna matcher ibland. Men sen så efter det, när vi faktiskt började vinna mer och mer, då blev det och det syns väl på videon också liksom, man blev väl kanske inte så, man tog det för givet att man skulle vinna, så man var ju knappt glad när man vann liksom. Det var ju, ja men bra spelargrabbar, riktigt nice och sånt, och sen gick tillbaka och fortsätta vracka och åka nästa gång och vinna liksom. Så i slutändan, det var därför finns så klipp tror jag på när vi faktiskt förlorade första LAN-matchen på Star Series, när vi torskar och alla ser i princip lättade ut och Forrest börjar klappa liksom. Och det var just att nu har vi faktiskt någonting att arbeta för igen. För det var liksom, det kändes verkligen som att vi kunde i princip göra vad som helst och vi vann i alla fall. Men nu liksom, nu är det något lag som kan slås, nu kan vi gå tillbaka och faktiskt kolla på vad det är som kanske går fel. För när man inte torskar någon match och när man ändå vinner, spelar ingen roll om det är 16-10 eller någonting sånt, det finns egentligen ingenting att förbättra. För varför ska du förbättra någonting som givetvis funkar? Så det var ju liksom aldrig som att man kunde gå igenom någonting nytt, men det var ju liksom annars bara att spela. Så efter det, då blir det lite kul att köra igen och liksom vinna igen, och för man visste att det finns faktiskt lag som kan slå oss. Som du sa, Steel Series Go Challenge, väldigt så här, vet inte nödvändigtvis hur bra ni är kanske, och ni vinner den. DreamHack Valencia, ni lyckas besegra Very Games, som du sa, är läskiga att möta för de var så pass dominanta. Sen vann ESVC en stor turnering i dagsläget, eller då dagsläget. Och sen vann ni DreamHack Winter på hemmaplan, spöade Very Games med 16-1 tror jag i sista kartan på den där stora scenen inför hemmapublik och sånt. Och där fick i alla fall jag intrycket av att det fortfarande var liksom lite idyll, lite så här, fan vad kul det här är liksom, det är kul att vinna. Men kommer du ihåg när ni slutade så att säga njuta av det på samma sätt? Jag kommer faktiskt inte ihåg det, alltså hela 2000, jag på att säga hela 2012, men det var ju, jag tror vi gick officiellt i augusti kanske. Så det var kanske
ett halvår efter vi gick igång där, när vi hade den här streaken, i princip nästan hela 2013. Allting är som i princip en dimma för mig, för det kändes som att det var en turnering varje vecka i princip, så jag har liksom ingen koll på när det faktiskt hände. Jag kommer bara ihåg att vi åkte någonstans, var borta i 4, 5, 6 dagar, kom hem och hade vunnit liksom, och sen åkte vi på nästa och sen online på det. Och, men det måste ha varit kanske, säg 2-3 månader efter, eller innan vi torskade första på Star Series. Då kan man tycka att det blir lite så här. Men man vill ju liksom ha match, man vill ju inte bara vinna. Visst, det är kul att vinna, men man vill faktiskt slåss för det. Och det kanske man inte kände då under de sista månaderna, att liksom, det är ingen som kan slå oss. Och om vi egentligen kan hoppa, för hela den här perioden följdes av svackor hit och världstitlar hit, och det är lite guppigt sådär, och jag vet inte om det finns så mycket att fråga om den perioden egentligen, för den är också ganska utnött, eftersom det var även i samband med att CSGO blev lite mer och mer uppmärksammat. Och dit jag vill hoppa, en sak jag pratade med GetRight om det här i en intervju också, när vi kollar på den första majorn. Där hade ni en svacka inför. Ni spelade väldigt bra. Sen kom TV6 in och det började gå neråt. Och sen kommer ni till DreamHack Winter extremt hypat. Det är liksom den här superduper turneringen, och det är ni mot de nya egentligen mästarna Very Games. Och ni lyckas slå dem i semifinal för att de misslyckades i gruppspelet. Men sen faller ni mot Fnatic i alla fall, jag skulle nästan vilja kalla det för CSGO-historiens största antiklimax hittills. Och jag tänker bara, om vi kollar tillbaka på det här, min fråga om när ni slogs ut ur CGS första säsongen, och du sa att det var inte ert fel så. Är det här det största nederlaget för er? Ja, för NIP i CSGO är det ju det. Absolut. Jag menar, jag kommer bara ihåg att TV6 kom in. Vi skulle göra en stor grej av liksom, att men vi drar ju bootcamp på första majorn. Det är klart att vi ska vara förberedda. Så vi hade ju, kommer inte ihåg om det var 2-3 veckor vi bootcampade. Det var ju alldeles för mycket. Jag kommer bara ihåg att alla gick varandra på nerverna. Vi hade i princip igen, vi hade nästan tagit för givet att vi kommer möta Very Games i final. Så vi hade ju kollat in på Very Games lite, just där själva små grejer som man vet att när vi gör det här kommer de göra det här och såna här grejer. Så vi hade ju koll på dem, just för att de har ju slagit oss, om det var 2-3 turneringar innan DreamHack har ju de slagit oss på i princip när de har tagit in Shocks. Så jag tänkte, vi måste ju ha någonting att göra här, alltså vi måste ju slå dem liksom. Så det var ju det som var det, som du säger, antiklimax, just för vi slår dem svinglada, det kändes ju som våran final. Det är liksom, men nu har vi gjort våra, sen så har vi Fnatic på andra sidan. Vi tänkte inte allt för mycket på dem. Man går ju alltid in med mentaliteten, vi ska inte underskatta dem. Men det hände ju i alla fall. De var ju väldigt formstarka under turneringen. Jag kommer ihåg att jag tror att första kartan var DAS 2. Och den kommer jag ihåg extremt väl i just själva grejen att vi spelar extremt bra första halvan. Kommer in andra halvan och bara slänger bort den. För man sitter och tänker, men vi har så mycket runder att arbeta på, det är lugnt liksom. Sen så torskar man den här banan, jag bara sitter och liksom, vad händer? Och sen sista kartan ska vara Train, våran bästa bana. Blir totalt slaktade på den. Och så sitter man där och tänker, vad är det som har hänt liksom? Så det är egentligen inte så mycket att säga. Jag vet inte, de vann. De kanske inte förtjänar, alltså om man bara tänker resultatmässigt så är det väl kanske vi som skulle förtjäna den, om man bara kollar på vilka som har varit dominanta. Man tycker alltid så, alla majors är likadana, vilka förtjänar att vinna, men de var absolut det bästa laget liksom, och vad ska man göra då? Är det bara att komma igen och försöka hoppas på att vinna nästa major eller nästa turnering. Och ni tog ju, alltså, det är poänglöst att säga att ni tog er till final, för NIP har ju tagit till alla finaler i major-sammanhangen. Där var det Katowice, stora favoriter att ta hem turneringen var ni eller hemmalaget Virtus Pro. Virtus Pro var ganska omtalade inför turneringen och ni spelar bra hela turneringen fram till finalen där ni faller lite platt. Och det är väl, jag antar att det är lite samma svar där. Så jag tänkte istället ställa frågan om hela den här, ska man kalla det för 944-eran som följde, där du hade en bra turnering, måste jag säga personligen. Jag tyckte du verkligen klev fram i den turneringen, men gjorde en platt match, precis som egentligen hela laget i finalen. Hur svår var den kritiken att ta efter Katowice personligen?
Alltså jag var mest lack på mig själv. För som du säger, jag tyckte själv, och det har jag faktiskt sagt innan, att själva turneringen upp till finalen, så jag tror att det är nog min bästa turnering jag spelat. Och då även hade jag precis gått in som IGL igen istället för Rickard och Karla just den turneringen. Och allting, alltså igen, det var nog väldigt länge sedan som jag själv tycker att vi som ett lag har spelat så bra under turneringen. I princip stå sönder Dignitas som det var kvart eller semi, som det var ingenting. Och sen så kommer in i finalen när vi får möta Virtus Pro. Och alltså det verkligen, man märkte på dem hur mycket de faktiskt ville vinna i Polen. Alltså det var fruktansvärt. Och jag kände ju själv under matchens gång, för mig när jag väl spelade där, det var aldrig ett tillfälle där jag kände att okej, han skulle jag döda liksom, det var jag som tabbade mig. Det var alltid tillfällen som jag själv kände att jag blev insta-HSad, jag får knappt av ett skott, jag blir dubbelhåjad tills jag dör, jag blir HSad i någon vägg och dör. Du vet, det var alltså, jag kände själv att det var bara sådana grejer jag dog av. Jag hade liksom ingen makt i själva liksom vad jag gjorde. Liksom, vart jag än stod, vad jag än gjorde, så blev jag dödad liksom. Så direkt efter matchen, jag var ju riktigt deppig på mig själv. Jag var förstörd helt enkelt. Och igen, det var ju de andra lagkamraterna också sa det att det var ingen av oss som spelade bra. Sen så visste att jag spelade sämst av de som inte spelade bra. Det var väl egentligen, jag på att säga, förväntat. Men det var väl den kritiken man fick ta då. Så det var väl lite så här, jag brukar aldrig gå in på forumen då och läsa, men just den turneringen så tänkte jag ska inte gå in nu på ett tag alltså. Och sen så gjorde jag bara en grej av det. För jag tänkte det är lite kul, folk skriver det fortfarande och sånt, det var kul liksom. Och det är klart att man förstår själv att man har spelat en riktigt dålig match liksom. Det är inte som att man bara tar bort det liksom och tänker nej men det gjorde jag inte, 9-44 är jättebra liksom. Så det är klart att man spelar dåligt liksom, och det förstår man, och då är det lika bra att skämta om det själv. Och det var det jag gjorde liksom, det uppskattar ju folk. Och som sagt, för mig är det lugnt. Jag menar, det har gått så pass länge, jag kommer inte ens ihåg när Katowice var, men det har gått så länge nu att det är ingenting som rör mig i ryggen längre. Jag får lägga till att det var för ett år sedan snart. Ja, men jag var på att säga för Katowice snart. Nej, så det är mycket flame, men jag är ganska van att ta flame. Så det spelar ingen roll ifall det är 944 flame eller bara rent generellt att jag ska sluta spela och gå och göra någonting annat. Det är egentligen samma sak, flame med flame. Okej, om vi går tillbaka, vi fortsätter på Katowice finalspåret. Jag var inne och kollade, det fanns ju VODs där man fick höra bara er sida, man fick höra bara deras sida och man fick kunna även se hela matchen. Jag gick in och kollade VODen från er sida och ni var ju verkligen det laget som kunde ta sig upp från ett underläge. Det har ni alltid varit, och jag skulle säga att nuvarande NIP har samma mentalitet. Men man kände en väldigt stor pust när Inferno kom efter Mirage av uppgivenhet. Kändes det som att ni gav upp innan ni faktiskt hade förlorat? Jag tror att det är väl en sak vi egentligen haft problem med i vårt lag. Det är att själva våra vetoval har väl varit ganska dåliga. Och det är de fortfarande, även inte jag med här nu. Men alltså under Katowice var det också väldigt mycket snack om att varför tillät vi de spelar Mirage. Och det var väl vi snackar alltid om det inom laget liksom. Det var en chansen som vi ville göra, och spela Mirage istället för Train, för att vi har spelat väldigt mycket Train mot dem. De har alltid varit bra mot oss på Train. Vi har inte spelat Mirage under hela turneringen, men vi har prackat Mirage extremt mycket inför turneringen, och att de har spelat Mirage i precis varje match, så vi vet exakt vad de gör, och vi vet vad vi behöver göra. Givetvis så går inte det som det ska då. Vi visste vad de skulle göra, men de köttade oss liksom. Det finns inget mer att säga till om det liksom. Och sen så efter det så, det är klart att man blir lite deppig liksom. Man tar en chansning, den funkar inte. Vi blir helt överkörda, inte egentligen en chans som CT på Mirage. Och sen så kommer in på Inferno. Nu minns jag inte ifall vi valde Inferno eller ifall vi faktiskt valde Mirage. Men det är väl klart att man är lite uppgiven, just för man verkligen kände att i Mirage ska vi ha, med tanke på att vi vet så mycket, de vet ingenting. Vi har spelat extremt bra hela turneringen, och sen så bara är det är en vägg i princip som bara står där, och vi kan stå och slå på den hur mycket som helst, men den går inte ner. Så jo, det var en tuff final, men mentalt tuff var det. Okej, och
fast den förlusten följdes ju faktiskt upp av en finalvinst mot Virtus Pro, så ni fick ändå en revansch där på Copenhagen Games. Ja, bla bla bla. Sen kommer en till major där ni är i princip helt uträknade. Och är det någonting man har lärt sig av major, så är det att det är sällan favoriten som vinner, utan favoriten, ja, ni var ju favoriter på DreamHack Winter 2013, Fnatic vann. Nu var det för sig ni eller Virtus Pro, och nu vann ni VP, men det känns ändå som att ni, de vann inte första men de kommer till andra, det gick inte vägen. Och var det något lag som var favoriter i Cologne, den tredje majorn, så var det väl egentligen Fnatic eller Virtus Pro. Och där går ni och vinner, och jag ställde den här frågan till GetRight, jag skulle vilja ställa den till dig också, för Richard Lewis sa ju att det är ironiskt att det sämsta NIP vi sett är det som vinner en major. Håller du med om att det NIP som spelade, alltså det NIP som kretsade omkring Cologne, kanske inte just på Cologne men inför och efter, var liksom den sämsta formen ni har haft? Det tycker jag faktiskt inte. Alltså om man bara kollar, för folk går runt med och säger att vi förlorar mer runder än vi vann under turneringen. Men det var igen, alltså när man spelar så mycket och det kommer bara mer och mer lag, det är jämna matcher och det kommer vara jämna matcher. Så bara för, jag menar, det är väldigt svårt att ha plusstats eller någonting sånt om man bara tänker stats rent generellt när det är en 16-14 match. För då du kommer dö mycket, det kommer vara täta matcher, någon kanske gör en bra runda och sånt, men det är stabilt liksom. Och jag kände verkligen det, om man bara kollar på själva Cologne, många säger vi vann på grund av kobbel. Det får de tycka om de vill. Jag brukar alltid säga att alla vi fick reda på kobbel och även Overpass samtidigt. Vi hade lika mycket tid att träna på de här banorna. Vissa valde att inte spela kobbel överhuvudtaget, och vi tränade kobbel och även Overpass och alla andra banor. Vi valde att veta bort Mirage under hela Cologne-turneringen i princip. Så vi var ju förberedda. Men sen så det folk inte förstår heller, det är att om man kollar gruppspelet i Cologne, vi blev råpiskade på kobbel också. Men vi lärde oss av misstagen. För varje kobbelmatch som vi spelade under turneringen så blev vi bättre. Just vi lärde oss vad som gick rätt och vad som gick fel. Men rent generellt tycker jag att alltså, turneringen i sig, vi var stabila. Vi torskade kartor, vi torskade runder och sånt, men i slutändan så vann vi turneringen. Så om man bara tänker individuellt, det var mindre superstjärnsrunder från folk, men vi vann faktiskt som ett lag, och jag tror det var därför det kändes så fruktansvärt skönt att vinna också. För vi gjorde det faktiskt som ett lag den här gången. Det var inte som att GetRight drog och droppade 40 liksom, och man stod där med en HE och hjälpte till. Det var verkligen att det kändes verkligen som att alla hjälpte till liksom, och det var väl det som gjorde segern så skön för oss också. Vi drog i jämförelsen med Segas draften mot den där vinsten och vilken som faktiskt var skönast och highlighten av karriären. Men jag antar att det är tveklöst att Cologne var den största vinsten för dig. För man kan inte se draften som en vinst på samma sätt. Och jag är lite nyfiken på, med tanke på att ni föll 2 gånger i rad, det blev ju tuffare och tuffare att vinna en major dessutom. Ni blir inte yngre, men scenen blir större och mer liksom competitive. Och att vinna Köln till att börja med, hur går det att beskriva hur skönt det var, om det var lättnad eller bara glädje eller så. Och dessutom, om ni inte hade vunnit i Köln, hade framtiden sett annorlunda ut, tror du, för laget? Det vet jag inte. Alltså, om man tänker själva vinsten var skön, just för att vi var väl ganska uträknade när vi kommer in i den turneringen, för vi har inte spelat bra innan och sånt, och vi har väldigt mycket att bevisa fortfarande att vi faktiskt kan fortfarande spela på en toppnivå. Så just att vinna den, det var ju bara en sån grej för oss att vi kan faktiskt spela och göra bra ifrån. Så man blir lite så här, först blir man lättad för man faktiskt har vunnit major för en gångs skull, och sen så just själva att vi har lagt ner väldigt mycket tid på den här turneringen, men vi faktiskt vann också. Och det är det som är så skönt att veta också, att vi kan lägga ner tid och vi kan faktiskt vinna turneringar. Nu är det bara svårare. Det var inte som det var i början av CSGO, att du behövde knappt spela och gå in och döda folk. Så nu faktiskt måste du lägga ner tid. Du måste kolla in på andra dag. Och det var därför det var samma när vi fick in Pita där också. Hjälpte också till oss väldigt mycket med att kolla liksom in vad andra lag gillar att göra, vad vi kan göra bättre och sånt. Det hjälpte oss ju verkligen. Och det är det som var väldigt skönt att veta. Till att ju mer vi spelar och ju mer vi faktiskt kollar, ju bättre kommer vi spela på en sån turnering.